mycket. Ska du lära mig? Det här går inte att använda en inredning. Jag är lätt chockskadad faktiskt. Jag måste nysa. Här har ni förvaring, eller? Oj, vill du ha den där? Nu är Från Koja till Slott snart tillbaka med nya inredare, nya tips och nya objekt. Missa inte säsongstarten av Från Koja till Slott ikväll 20:00 här på TV3.